43,07 figurer en viser to normalfordelingskurver, eller 43,05 også i matte 2c. Er det sant at B har et større middelverde enn A? Middelverde hele tiden er i midten. Der just nu, i en normalfordelad data er det i midten der. Så de er likadant. De har likadant, ja. B har, så det er ikke sant. Det er fel. B har en mindre standardavvikelse enn A. Om du har kollat på min genomgång så när toppen är lite smalare, det betyder att de är tajtare med varandra. Så standardavvikelse är mindre om det är lite sådär, bredare, så det betyder standardavvikelse är lite större. Så det här är sant, att B har mindre standardavvikelse än A. Därför det är tajtare då. Spetsigare, om man säger så.